Det är ditt det här. Jag försökte ringa Kuspas, men inga telefonnummer fungerar. Vad är läget? Ja, under omständigheterna, det är bra. Jaha, men de två telefonnummer jag hade, de gick inte fram. Jo då, hans gamla telefonnummer fungerar. Men han stänger av det oftare nu, för han... För det är mycket på gång nu. Ja, jag såg på nätet att han förföljde med telefonbolag stod det där. Nej, det är inte så farligt. Nej, det går att nå honom. Det är kanske bara att han också inte ser att det är du som ringer. Jaha, för jag har två nummer på honom. Det är 044 och så är det 7 98 942 88 33, och sen har jag en som är 1970 630 215. Vet du vilken som? Det är den som har 3388 på slutet, den fungerar. 8833. Mm. 8833, du sa tvärtom. Nej, men det du har, det är ja. Rätt. Okej, bra. Den andra, är den nedlagd, den som var fax förut? Han har ju flyttat. Ja. Han har ju ett telefonnummer då. Ja, han har inget annat. Så. Nej, bra, då vet jag det. Den ska gälla nu. Var sitter du nu då? Ja, jag sitter fortfarande i Jordbro. Du är i Sverige nu. Okay. Ja, visst. Och ja, så det är ju nu viktigt med det här beslutet som de förbereder med Forsmark. Ja. Slutförvaret. Ja, det är ju fantastiskt att det blev en bromsning i domstolen. Ja, vi var ju väldigt eniga. Vi arbetade väldigt bra allihopa. Men det värsta, krigsföringen pågår ju nu genom vädervapen och genom vaccinationsvapen. Vad sa du sist? Vaccinationsvapen. Okej, är det HARP du tänker på då? Ja visst, och Sverige har ju faktiskt utvecklat otroliga anläggningar i södra Sverige och uppe i Kiruna. Jaså? Har du inte lagt märke till det? Inte ett smack. Oj. Ja, men det här är ju allmän rätt lätt att hitta dessa anläggningar. Precis som de bygger upp ESS så har de byggt ACE-CAT, heter det, ena. Och så finns det också i Norge och i Finland. Så det är enorm världomfattande HARP-anläggning. Och vad åstadkommer de med det här? De kontrollerar värdet... vädret totalt nu, och det här värmeböljan som de skapade här i somras, det var ju ett vädervapen som påvisar att det är inte nationen Sverige som kontrollerar det, för det skulle ju aldrig, nationen Sverige skulle aldrig utsatt sig för sånt här fruktansvärt värmebölja. Jag tror ju inte att man ännu har kommit så väldigt långt i väder, att man påverkar marginellt så att säga. Men uppenbart att du har inte kollat de här anläggningarna. Nej. Var hittar jag information om dem? Då? Ja, du kan hitta den informationen på min webbsida som heter Baltic Sea Indigenous. Men... Ett av dem jag ska skriva upp. Fram ett på Ring P1 nu,
naiv och trodde att Sverige hade 10 härdsmälterisker med 10 reaktorer. Ja. Men sen upptäckte jag, men jösses, den första stora kärnkraftsolyckan i Ryssland som ledde till zonen 57, som heter Tjeljabinsk, där i Ural. Det var en liten, liten reaktor här som kokade torrt och smälte och blev kritisk massa. Och den där förnekades ju av både Ryssland och USA, för de vill ju fortsätta sina vansinnesprogram. Ja, visst. Så att, den är ju fortfarande inte riktigt erkänd, trots att den är det här landskapet som är avstängt med och Tarkovskis filmzoner och så vidare är ju så det går ju inte, borde inte gå att blunda för det. Men, du menar men, filmen Stalker, ja? Ja, alltså han spinner ju på zonen där. Och ja, visst. Hela filmningen är ju på zonen. Jag har ju läst där att folk har ju vägrat att flytta därifrån, men att de har ju då väldigt mycket missbildningar, och sen får de ju inte dricka vattnet ur floden, men de har inte tillgång till något annat, så de klipper sig ju igenom staketet och får i sig de där höga värdena. Men det värsta faktiskt är att de har ju gjort en cover-up på att Tjernobyl var ingen olycka. Det var ju samtidigt som det finns... Vem påstår att det inte var en olycka? Det finns dokumenterat att samma stund som det detonerade i Tjernobyl-reaktorn så överflögs Tjernobyl-reaktor av en USA-satellit. Så det var ett samspel där då? Och det var ju ett laservapen som... Så det här är, de hade ju redan utvecklat, redan 84 hade de utvecklat de här vapnen. Ja. Jag såg att USA nu är oroliga över att ryssarna har skickat upp någon satellit som de inte begriper vad det är för någonting. Som kanske skickar ut små satelliter. Ja, så det är ju Space Wars som började med redan 84 när de testade det i Japan också, och sen var det Tjernobyl och kanske fler ställen som... Alltså det här låter för mig lite väl extremt. Du menar alltså att västmilitära intressen medvetet skulle ha varit på Tjernobyl? Ja, det är ju inte någonting extremt. Det är ju helt logiskt. Alltså, Tjernobyl kan jag förstå, eftersom Tjernobyl ledde ju till Sovjets sönderfall. Precis. Det som är så ironiskt samma, det har ju du som kan ryska uppmärksammat, det här med att den gamla Bibeln som var spridd i den enda som då var spridd i Ryssland, där stod det ju då att de yttersta tider ska Tjernobyl regna från himlen och förgifta floden och så vidare. Så att det blev ju en väldigt kaos. Radioaktivitet du menar, ja. Men det, vet du att det fanns ju också en stor harpanläggning vid Tjernobylreaktorn? En stor? Harpanläggning. Jaha. Samarbetar väl inte med USA, utan det är deras motvikt. I varje fall, det fanns där några kilometer från Tjernobylreaktorn fanns harpanläggning som hette Duga. Jaha. Och den fortfarande står där, men det är klart ingenting används längre. Så det är därför de tog ut allting. För det är ju... Jaha, så det var inte Tjernobyl de ville åt, utan konkurrensen med harp. Allt tillsammans. Det är klart, men som vi ser nu så är det ju vädervapnet som är det största. Jaha. Nu är vi i vädervapnets krigstid. Och syftet med den, vad är den alltså, är det att slå ut jordbruket i Europa eller vad då? Ja, det är ju, syftet är ju massmord och övertagar en liten... vansinnig elit av alla resurser. Hur mycket av de här grejerna håller Kaspersky
Ja, du, jag måste säga att jag bryr mig inte så mycket. Och... Nej, men det... För han forskar inte i de här sakerna. Nej, okej. Han kan inte sånt. Nej, okej. För han har inte fördjupat sig i de här sakerna. Han bara sitter med sin radioaktivitet, va? Ja, okej. Så... Det är viktigt det också. Men, jag skulle fortsätta med matematiken här. Alltså att de utplockade härdarna i Sverige måste vara ungefär 10 gånger fler än de reaktorer vi har. För var tredje år så plockar man ut härden. Just det. Och det innebär då att det bör finnas 90 eller 100 utplockade härdar i Sverige som ligger i vattenbad. Just det. Sen 60-talet kyls med elektrisk ström, som jag skulle gärna vilja ha siffra på hur mycket ström det går åt att kyla 1960-talets atomavfall. Precis. Men det som jag hoppade till för bara några år sedan, det var ju det här med Fukushima, de här dippande kyldammarna som står på 6 våningars höjd och som är rädda att den kan rinna ur och koka torrt. Ja. Och då har man ju påpekat att det har jag inte tänkt på förut, att en härdsmälta i en torrkokad damm är inte inkapslad. Så att du får kanske 50 gånger värre förorening per reaktorkärna som kokar torrt i Fukushima. Ja, visst. Än vad de har släppt ut hittills. Ja, visst. Jag vet inte siffran. Men har du hört någon siffra? Jag hörde att de där dammarna kokar torrt, så räknar de det minst 50 gånger mer föroreningen som har släppts ut hittills. Men då det kanske är flera härdar i de där. Du vet inget hur många härdar som ligger där, om det är 2 eller 3. Ja, visst. Jag har inte fördjupat mig i den frågan. Men det som du borde tänka på nu under den här nya bevisningen om att det var ett vapen som utlöste Tjernobyl. Så då har jag ju fördjupat mig där i dokumentation och videobevis av alla forskare som var verkligen involverade i själva efterarbetet i själva Tjernobyl industriområdet. Och kan man säga att den här laserstrålen råkade sammanfalla med ett idiotiskt experiment och att den satte vissa elektromagnetiska styrmedel i funktion. Och om du vill nämna det här idiotiska experimentet, då finns det där också väldigt intressant teori på att det där experimentet hade att göra med att de hade upptäckt någon slags forskningsteori. De kanske övade på en forskningsteori om att det fanns ett färdmedelsteori, hur man kunde skapa en snabbare än ljuset färdteknik. Jaha. Som de övade i den här reaktorn på. Och enligt den teorin, det är väldigt viktigt i det här sammanhanget, så de utlöste någon kedjereaktion som skapade någon slags effekt utanför det forskningen som är beskrivet än, att de blev oroliga att hela reaktorområdet kunde skapa någon slags effekt att hela halva Europa skulle explodera på grund av att de övade på det här färdmedelsteorin. Och då kanske just därför som det sprängdes. Det finns en annan teori. Jaha, så att, för att stoppa den här... Att USA såg att man höll på med så farliga saker i Tjernobyl att... Det finns ingen USA och Russia. Det här är stora maffian, de jobbar globalt. Men i varje fall,
Tjernobyl reaktorn i den här teorin hade utsetts för att skapa, testa det här snabbfärdmedelstekniken, och det urartade. Och de såg att det här skapas så enorma energier plötsligt att det kan bara typ eskalera utan att de kan ens beräkna hur mycket kan gå sönder. Det är ju så att första gången man prövade atombomben, första gången man prövade vätebomben, så fanns det forskare som varnade att det kan bränna upp hela jorden. Just det. Och därför tillkallades någon satellit för att likvidera härden. Okej, och man tog en mindre katastrof för att förhindra en större. Precis, men det är en teori. Vi vet ju ingenting. Men det är... Antingen är det eller också ville... de ville ju också förstöras. Ja, de ville ju förstöra det också. Så... För att liksom på sovjettiden var det väl inte lika mycket allianser mellan oligarkerna som det kan finnas nu. Ja, så jag personligen tror att den här teorin om det här färdmedlet är bara bogus för att dölja det här, att det helt enkelt var att dölja att det var en krigsmedel för att göra alla oss förvirrade mer. Nej, alltså, jag är väldigt dåligt insatt i harphistorien, men det finns ju massa rapporter om konstiga smällar. Men det finns väldigt väl beskrivet på svenska nu. Det finns fantastiska videos som har gjorts av chemtrail-forskarna, aktivister. Och de har ju beskrivit alla de här... systemen. Men i varje fall, jag har gjort sammanfattningar av de här videos, så du kan kolla dem på min webbsida, på YouTube. Vad heter din webbsida? Baltic Sea Indigenous. Baltic Sea Indigenous. Och det är på YouTube. Du går in på YouTube och skriver... Nej, det är inte så du söker. Du skriver in youtube.com först. Ja. Och sen i keywords du skriver, i sökaren skriver du in där Baltic Sea Indigenous. Utan mellanrum och punkt. Du kan skriva med mellanrum, för det här är bara en sökapparat. Mm. Du ska skriva med mellanrum. Okej. För det här är en sökapparat i webbsidan youtube.com. Okej. Och då kommer du se min kanal som heter Baltic Sea Indigenous. Du klickar på den och då öppnas alla videos och där kan du hitta. Men den här grejen med solstormar, alltså jag har försökt nu säkert 10 gånger i år att ringa till för att liksom varna om det här. Jag tror alltså att det behövs en rörelse eller en arbetsgrupp i Sverige som får regering och politiker och statsapparat att ta det här på allvar. För att halva arbetet hos Myndigheten för samhällsberedskap borde vara att dämpa skadeverkningarna av den stora solstormen. Och de borde ju sättas ovanför Strålsäkerhetsmyndigheten. För Strålsäkerhetsmyndigheten är ju köpt allihopa, så att säga. Absolut. Så det här är ju otroligt viktiga tankar du har. Den som jag fick en väldigt bra respons från var ju när jag väckte djuren. Det är Axel Mörner på den här punkten. Ja. Och han ägnade då, det var många år sedan, jag vet inte vad, kanske din på att forska i det här. Och han kom fram till då det här att borrkärnorna från polerna visar att var 200 år grovt sett, plus minus 100 år, så får vi en smäll av samma kraft som 1859 som slog ut allt elektriska dåvan. Ja. Och sen så på
kan, men det kommer inte ihåg siffran, att går man några tusen år i tiden som alltid geologer gör, då hittade han såna här smällar som var, ja, de var 100 gånger starkare än 1859. Ja. Så vi kan ju också drabbas av en sån. Men alltså, det jag har läst är ju alltså att AAAS och NASA säger att nu räknar de med att det är en risk på 10 att vi får den här smällen inom de närmaste 10 åren. Mm. Om du då tänker på Sveriges militärsatsning, den går väl ut på att, jag vet inte vad det är, kanske en chans på 1000 att Putin försöker invadera Sverige inom 10 år. Nej men, och det här att Putin ska invadera Sverige, det är helt löjligt ju. Ja, just det, men jag menar, för det är ju, USA redan kokar oss. Och de håller på nu, visste du att det här 4G, eller G4, hur man än kallar det, det är ett militärt system. Visste du det? Det som de utvecklar med wifi, de har redan utvecklat, det finns alltså, etablerat. Jag har ju skaffat nu en sån där modern telefon som kör på det systemet. Vad varnar du om kring den? Det är ju det att det är ett militärt system och det fungerar ju genom att vi därmed accepterar att de uppför alla dessa torn i våra bostadsområden. Att de vad? Uppför dessa torn. Jaha, okej. Okay. Spioncentraler så att säga då. Ja, alltså det är ju helt uppenbart när folk förvarar saker i molnet och så vidare att det där tröskas ju utav maktmännen i världen. Men det är inte det värsta. Det värsta är strålningen från dem. Alltså blir folk zombieartade? Ja, för det pågår hela tiden diverse frekvenser som helt och totalt gör människor småförvirrade. De kokar grodan väldigt långsamt. Va? Ja, men alltså drabbas inte deras egna maktpersoner lika mycket av det här? Men de har ju inte, de riktiga maktpersonerna har inte sådana anläggningar vid sina bostäder. Nej, okej. Och det är väldigt liten skara och hela den här utförande pyramiden, den kan ju småkokas. För det finns alltid några andra man kan ersätta de som får cancer och sjukdomar med. Ja. Nej, det är klart att om man ser det som en väldigt liten, jag menar nu när till exempel världens 8 rikaste personer motsvarar halva världens befolkning. Precis. Så vad de har gjort, de har ju stulit allt från oss bara genom att bolagisera även Sverige. Ja. Och det är varför jag har nu etablerat vår egen urfolks världsrike. Det är ju för att verifiera och validera makthavarna, helt enkelt. Och återta folkmakten. Och för att återinföra till exempel Sverige som ett folkkooperativ. Vad kallar du det? Kooperativ. Ja, okej. Det är väldigt enkelt, det är ingenting komplicerat. För vad betyder ordet Sverige, Sveriges stat, eller staten konungriket Sverige? Det betyder ett kooperativ. Ja. Men det är det de smugglar med. De har döljt det. Och folk har glömt det. Man hör ju inte längre begreppet ekonomisk demokrati. Eller kooperativ. Ja, nej just det. Men det är väldigt enkelt. Stat är medborgarnas kooperativ. Och de har slagit sönder det. De har bolagiserat det. Och dessutom privatiserat ut det till utlänningar. Så det är så det moderna kriget förs. Ja, jag skäms över att jag fortfarande inte har plockat ut mina pengar ur Nordbanken som har den här Björn Wahlroos, en av de värsta bilderbergarna som chef. Och som flyttar ut och gör arbetslöshet i Sverige, flyttar över till Finland och har lånat ut bankkundernas pengar till den finska kärnkraften. Men det var ju de också som snodde mitt hus i Lettland. Vad sa du? Det är de som snodde mitt hus i Lettland också. Jaha. Så jag har ett stort spektakulärt
fall med dem. Så, ja. Så egentligen så blev ju det huset offrat som det här offerfilmen som också har... ja, så du nämnde ju Stalker-filmen. Men han har ju gjort en annan film om Sacrifice, heter det. Jaha. Där ett hus offras för att stoppa världskrig. Mm. Och det var precis vad mitt hus i Lettland gjorde. Jag offrade ju det för att påvisa... Om vi återgår till det här med härdsmältorna vid solstorm då. Så om vi säger att det finns tre härdar i den där dammen i Fukushima på sjätte våningen och man har grovt sagt att det kanske kan bli 60 gånger mer förorenande än den hittillsvarande läckan. Det betyder alltså att vi kan multiplicera risken alltså härdsmältestörningen från en begagnad härd som ligger i vattenbad och kokar torrt. Om den är 20 gånger större än en inkapslad härdsmälta, då betyder det alltså att de 100 härdarna i Sverige som ligger och vattenkyls och som kommer koka torrt vid solstormen, de kommer alltså att förorena som 2000 Fukushima Tjernobyl. Ja visst. 2000. Ja visst. Det är bara lilla Sverige. Och då om vi tar det globalt så har du kanske 4-5000 utplockade härdar efter 30 år. Men vad jag inte, vad jag förklarade inte för dig mitt i. Jag började berätta till dig om det här att jag hade studerat vad som hade hänt. Att... de här människorna som kollade vad som var kvar efter att det exploderade. Ja. Det fanns ingenting kvar. Det är det som är väldigt intressant. Det borde ha funnits. Så hela, allt hade gått upp i rök. Det är väldigt viktigt. Vad är det de har kapslat in i sarkofagen då? Det är väldigt viktigt det här alltså. Vad är det de har kapslat in i sarkofagen? Det måste ju vara några rester. Det är för att täcka att det var ett militärt. Jaha, men samtidigt läcker det ju ut. Det läcker ju ut. Det läcker ju ut någonting, såklart. Men som tar koll på ungarna. Som är ett bevis att olika pågår. Men allt gick upp i luften. Och det är klart, det kom ju ner också runt, men själva reaktorn var borta redan vid explosionen. Ja, det måste ju vara någonting kvar eftersom det pyser. Jo, någonting, men inte mycket alltså. Ingenting som kunde explodera efteråt. Nej, för att liksom de påstår ju då att det som gick upp i luften var max 10%. Och det är ju det som jag genom att kolla de här dokumenten och har upptäckt. Men man vet ju ingenting, va? Det här är ju bara olika teorier. Ja. Vad säger du om det här märkliga då att Sverige är med i någon slags USA-bojkott med smör med mejeriprodukter till Ryssland. Samtidigt så betalar den svenska kärnkraften Putins atomvapenprogram genom att köpa anrikningstjänster ifrån det militära programmet. Mm. Det är väldigt märkligt att om svenska militären är till för att, säger man, för mot ryssen, och så är man med och bygger upp. Men det är ju allt bara för att skrämma människor, för att de ska bli mer och mer undergivna och acceptera det här totalitära regimen som växer. Och naturligtvis mjölka skattebetalarna med sina JAS-projekt och liknande då. Ja, ja, skattebetalarna, det är ju alltid löjligt, för Skatteverket, det är ju bara maffia, allt är lögn. Alltså jag tänker på... Och Riksbanken, allt är ju lögn. Det är ju digitala chipkort alla har i sina... plånböcker. Alla är chipiserade redan genom sina plånböcker. Där de har ID-kort med chip och
digital bankkort med chip. De kan ju i sina datorer skapa vilka medel de behöver. Ja. De behöver ingen skatt. Det är bara för att... Nej, ja men alltså, Eisenhower som själv var militär, han varnade ju för det militärindustriella komplexet. Precis. Där man kan lägga till finans och politiska... Precis, och såg du vilka skulder de har? De har ju försvunnit många, många triljoner. Pentagon har försvunnit triljoner. Det här är ju, det, allt är ju helt enkelt så beljuget att... Men det du sa om MSB, det var ju väldigt viktigt. Det är ju väldigt viktigt. Skulle vi kunna kanske vidtala dem? Är du intresserad av ett sånt samarbete? Jag har ju tänkt att jag ska prata både med MSB och Strålsäkerhetsmyndigheten. För något år sedan så pratade jag med en framstående person på... Det var väl den som hade hand om säkerheten på Strålsäkerhetsmyndigheten. Och han berättade ju då att när man hade sett i Fukushima att man inte kunde kyla med den egna energin utan behövde ström eller diesel utifrån, så har alltså atomenergi IAEA krävt att alla reaktorer ska byggas om så att de kan kylas av sin egen värmeenergi. Yeah. Men det tar ju lång tid. Men det som jag inte dryftar med honom då är ju det att, och detta är då för att Fukushima har visat på det behovet, men eftersom de här härdarna inte har kokat sönder ännu och man inte erkänner Tjeljabinsk 1957, så finns det inte motsvarande krav på kapsling av utplockade härdar. Och då menar jag att när det kravet ställs av folket, då upphör lönsamheten. Ja, absolut. Men i varje fall så... vi är just nu i en väldigt viktig process som är ju då det kommande valet. Du är säkert involverad i det också, eller hur? Ja, alltså jag är ju förfärad över dels då hur Miljöpartiet har sålt ut kärnkraften. Börjar gagga om att den nog är avvecklad om 2040, alltså dubbelt så långt som till och med liberalerna lovade oss 1980. Ja. Alltså liberaler och socialdemokrater sa att allting ska vara borta 2010. Ja, men är du själv någonstans aktiv? Ja, alltså jag är inte valbar någonstans, men jag står med på den kommunala miljöpartilistan. Men jag är ju inte lojal mot ett parti, utan jag är lojal mot saken. Så ja. om jag konstaterar att FI eller Vänsterpartiet har en bättre ståndpunkt i kärnkraftsfrågan, så kommer jag väl rösta på dem. Ja, men ändå, all den här verksamheten motarbetar sig själv, för egentligen så kommer ju inte ni, även om ni är invalda, ha någon makt överhuvudtaget. När man försöker inte ens ta det och påvisa det här. Alltså jag tänker nu på till exempel som ni håller på nu med det här valarbetet, ni helt enkelt slösar tid medan de helt och hållet ostörda genomför en massmordsplan. Så är det. Och det som däremot är värt att göra är att ta reda på vilka avtal valets anordnare har med Sveriges folk, med rikets medborgare och med rikets urfolk. De har inga avtal. Det här är olegitim verksamhet. Men du räknar i stort sett hela svenska folket till urfolk då? Ja, det är klart. Alla människor är urfolk i någon, ja. I någon stam, va? Ja. Men makten har tagit sig ur från genom att Sverige bolagiserades. Ja.
Och gjordes till, divers, till ett syndikat av massa aktiebolag. Som egentligen är alla registrerade i SIC code. Commercial code. En gång till. Commercial code, SIC code, du vet. SICcode.com och Duns & Bradstreet. Det är deras register. Där alla deras bolag är registrerade. Ja. Men ingen folkmänniska har frågat vilket avtal har dessa bolag med den här registratorn där. Men avtalen är jättehemska. För allt har privatiserats. Allt har privatiserats av utländsk makt. Det här är krigsbedrägeri. Och ja, jag läser i Dagens Nyheter idag att någon sån här företagare som igen upprepar här lögnen att det är marknadsekonomin som har lyft miljarder ur fattigdom. Det är så att hade vi haft det som du pratar om, en folklig motmakt som reglerar... Helt enkelt, det är vår rätt... Det är många, många fler lyfts ur fattigdom. För det mesta är det ju att man har lyft det där lilla fåtalet ända upp i månen. De har lurat oss, de har stulit allt från oss genom att de har upplöst vår stat. Och om du börjar forska i vem som anordnar det här valet så är det inte staten Konungariket Sverige. Och därmed är det, allt är en brottslig, kriminell verksamhet. Menar du då? Har man lämnat över till privata bolag? Det är klart. Vad är valmyndigheten? Tror du att det är folkkooperativets verksamhet? Ja. Där alla medborgare har lika rätt till allt som finns i Sverige? Nej, det är det inte. Det här är allt är registrerat i SICCO och Duns & Bradstreet. Är valmyndigheten ett bolag numera? Det är klart. Allt är bolagiserat. Allt är registrerat på Duns & Bradstreet SICCO som ägs av romerska imperiet. Några enstaka familjer. Så är det. Och bara genom att vi kräver tillbaka att staten blir medborgarnas kooperativ som det är enligt regeringsformen. Ja. Och det är vår rätt att kräva det och ordna det helt enkelt på ett lagligt sätt. Jag märker till att när då det här fula att miljöpartistiska regeringen lurade på folket snabbt inskrivande i NATO. Det blir ju bara partimaffior. De är alla kriminella. Att Miljöpartiets och Socialdemokraternas medlemmar blev ju tagna på sängen. Vi hade ingen aning om att den här regeringen tänkte skriva in oss i NATO så långt som NATO. De behöver inte ha oss längre, det här värdlandsavtalet. Men det största bedrägeriet är att alla människor är indragna i romerska lagstiftningen utan att bli tillfrågade vilken lagstiftning de vill ha. Romerska kallar du det? Roman law. Roman law. Varför kallar du det romersk? Ja, men det är det. Hela lagstiftningen är Roman law. Alla jurister, advokater, alla är upplärda i Roman law. Det är jurisdiction om du har hört sånt ord. Alltså för Tysklands ambassadör George McGee, han påpekade en gång förmodligen med stolthet att grundlagen för EU, Romfördraget, tillkom på Bilderbergmötena. Ja, precis. Men det går ju innan det. Det är långt innan som jurisdiction of Roman law var etablerat genom katolska Vatikan krusaderna. Och ifall vi vill ha valfrihet så ska vi börja där. Okej? Okay? Det är därför jag jobbar med urfolksrättigheter. Och vi har etablerat vår egen jurisdiction. Är Vatikanen lite grann på kant med de stora miljardärerna? Att de är lite konkurrenter, eller? Ja, kanske det. Vem vet? Vad vet vi? Vi kan bara utgå
Genom att analysera information, eller hur? Vi har inte sett riktigt vad som pågår där. Men det är ju solklart att det pågår organiserad satanism inom, och massmord planeras. Stort massmord pågår. Både i USA, där de bränner ner nu Kalifornien och tar dit orkanerna som... Det pågår krig i USA, dolt krig. Alltså, du menar att några medvetet vill att det ska brinna i Kalifornien? Ja, finns... Kaliforniens befolkning är det finns information om att förmodligen Kalifornien är redan uppköpt av Kina. Det är därför de bränner ner det. Det är hemliga avtal, men... Ja, men alltså, är det också att Kaliforniens befolkning är radikalare? Nej, de är inte radikala på något sätt. Det är bara helt enkelt, det finns en stor plan på massmord som genomförs. De vill inte ha att vi ska se till att... De helt enkelt tar bort alla markägarna, de bränner ner dem, du vet. Och de tar över marken genom att bränna ner det. Ja. Alltså när vi torkar i Sverige så kommer ju en massa bönder att gå i konkurs, och då kan de stora köpa upp deras precis, mark. Precis. Och när de höll på att bygga ut de här antennerna i södra Sverige, då kom ju då var det bönderna som protesterade och sålde inte deras mark och till de här anläggningarna. Och då kom ju mycket bekvämt stormen Gudrun och Per. Det är så de arbetar, och medan människor är så naiva och validerar inte och verifierar inte makthavarna, då kan de ju göra vad som helst. Men jag menar, om vi tar nu Carl Bildt då, som hade fräckheten att sitta kvar i Bilderbergs styrelse samtidigt som han var Sveriges utrikesminister. Han är väl inte så mycket involverad i katolska kyrkans makt? Jo då, Sverige är väldigt involverat i Vatikanmakten. Och så sent som förra året, i 17, så var ju Alice Bach som hjälpte Pope Francis ner för trappan i Malmö, var det inte så? Ja, men alltså... Och åkte... Äger Vatikanen massa mark i Sverige, det gör de väl antagligen, men är det påtagligt mycket? Det är lite annorlunda än vad du beskrev nu. Alla bolag, alla världens bolag som är registrerade genom SIC Code and Duns & Bradstreet register. Vänta ett tag, jag ska skriva upp det där, vad du säger. Vad heter det? Alla världens bolag, även din bolag och Miljöpartiet. Ja. Allt är registrerat hos romerska maffian. På Duns & Bradstreet. Den heter vad? För våran så kallade Skatteverket som registrerar bolag. Ja. Den är också ett bolag i deras Duns & Bradstreet register som är dnb.org. David Niklas Bertil.org. .org. Och det står för, sa du? Duns & Bradstreet registry. Aha. Eller SIC Code. För när du registrerar ett bolag, du måste ju välja vilken verksamhet du kommer bedriva. Och då måste du ta ett nummer i SIC Code. Kommer du ihåg det? Ja. SICCode.com. ZIP. Nej, Sol, Ivar, Cesar, Oscar, David, Erik.com. SIC code. SIC code. Och då får du ett registernummer på ditt bolag. Och de är alla alltså de första tre bokstäverna innan code, vad är de, sa du? Sol, Ivar. Jaha, okej. Okay. Som utropstecken på latin, SIC. Okej, okay, ja.
Och det är väldigt viktigt var man registrerar sig. I det här fallet så blir alla världens företag registrerade inom romerska jurisdiction. Och därmed har påven, Vatikanpåven har sina papal bulls. Och det är därför det är 3 kronor, för det är 3 väldigt viktiga papal bulls. Att de äger alla företag, all mark och alla människor. Och alla deras själar. Det är fruktansvärt. Men det egentligen har pågått väldigt länge. Men Sverige hade ju kommit loss från det här ett tag. Jaha. Men när de mördade Palme och bankerna tog över, världsbankerna tog över de här fina korporativa banker Sverige hade, va? Ja. Och nu har det digitaliserats. Nu är det värre än någonsin, för det är artificial intelligence som har tagit över hela banksystemet. Eller unintelligence. Ja. Och det är ju verkligen ett hybridmonster som jag kallar det för asociala medier. Ja, visst, absolut. Men jag skulle gärna samarbeta i det här projektet för att skapa egentligen ordning här, och då borde vi ju involvera verkligen myndigheten för MSB, ja, alltså. Ja. Och vi jobbar också med hästarna, för runt städerna finns ju ingen matodling, och så det kommer bli massdöd ifall det blir du jobbar med vem, sa du? Nordsvenska hästföreningen. Nordsvensken. Jaha. Du vet. Okej, finns det sådana kvar, hästar och stycken? Ja, det är inte några stycken. De har väl 800, men själva är de några 30 000 kvar. Men så fina som avlas är 800, men de behöver stöd nu. För de krisen är ju den att när solstormen kommer så dör alla böndernas djur. I stort sett. Och så, samtidigt finns det ingen bearbetning av myllan som kan göras. Alltså de få hästdragna fordon som fanns, eller vad säger, arbetsmaskiner som fanns kvar, de skickade vi över till Baltikum då. När Sovjet föll ihop. Alltså, det finns alltså inte annat än på några få museum. Va? Ja, så det behöver återetableras. Ja, visst, alltså det är ju alltså, för om du pratar att alla hästar kommer dö ut, då kommer ju alla människor också att dö ut. Det är ju helt enkelt. Ja, nej, alltså de här hästarna har en god chans att klara sig, va. Men alla de här grisarna och korna som står i stall som måste kylas elektriskt och de blir ihjälgasade av sin egen och dör inom något dygn, va? När elektriciteten går. Alltså, med stormarna, gudorna och Per, så har ju många, kanske de flesta, bönder skaffat sig elgeneratorer, men de har ju bara bränsle till några dagar. Va? Så efter två veckor så är det slut på det. Va? Och då dör alltså alla djur som inte klarar sig i det fria. Så hör på, så egentligen är det så här att jag har den här Leif Edlingsson, som jag vet inte om du hörde, men från andra som var där, från kärnkraft och kärnvapenföreningen, ja, att under i 8 september förra hösten så utropade jag och informerade hela Nacka sällskapet som var där i salen. Domstolen. Inte bara domstolen, men det var ju mer än 100 vittnen och åhörare i den salen. Va? Ja, ja. Så att Sverige har nu en
konung som heter Leif Erlingsson. Och han har ett avtal med Sveriges urfolk. Som inte, som inte Carl Gustav har. Ja, alltså jag har för mig för många år sedan att jag meddelade Dane att det skulle vara någon träff och då skulle Leif Erlingsson komma och då visste inte du vem han var, men han hade ju då varit med i de här klarspråkssammanhangen. Just det, men vad bra att du känner honom. Och, alltså, han imponerade mycket på mig. Alltså, det är ju jättesvårt att hitta folk som Basby som inte är korrumperade. Alltså, du har ju i Sverige så kan jag ju liksom peka ut ett par av Nils Axel Mörner och Olof Bucka till exempel. De är inte korrumperbara. Men i varje fall, så han har tagit på sig det här enorma ansvaret att vara Sveriges konung. Och han har ju nu snart varit det i ett år. Ja, det var ju ett roligt projekt. Men jag ska berätta något. Nej, nu ska du inte avbryta mig. Okay. För det här är väldigt viktigt, för genom den här metoden, att det är han nu som återetablerar Sveriges rike som ett kooperativ. Han har tagit ansvaret på sig. Ja, okay. Och han har ju spritt också till hela administration Sverige. Senast så skickade han ut 25 000 mejl med begäret att runt storstäderna ska det etableras markområden för odling. Så att, och då är det så att vi håller på att etablera nu urfolks odlingsbyar. Och vi begär att varje kommun ska ge 999 hektar till det. Det är alltså en slags Noaks ark du pratar om. Man skulle kunna kalla det för det, men det är ju det är helt enkelt enligt medborgarrättigheter och enligt urfolksrättigheter lagliga krav. Nej, alltså min pessimism nu är alltså att den här solstormen, när den kommer, då är det Afrikas och Europa, vad heter Asiens avlägsna byar som får föra vår civilisation vidare. Så i den mån vi kan ge dem en decentraliserad, helst elektrisk fri teknik, exempelvis solparaboler för matlagning, så kommer vår civilisation leva vidare på ett högre plan. Jag menar, jag tänkte nu idag så dog det liksom, om det var Indien eller Bangladesh, översvämningarna, att nu väntar de epidemier precis som då på Haiti, va? Men hade varje hushåll i världen haft en solparabol, så hade Haiti inte fått sin kolera. Bangladesh befolkning hade kunnat plocka upp dem i vattnet och desinficera vatten. Japanerna som dog vid kusten, för att det tog en vecka för räddningssällskapen att dyka upp, så de hade kunnat desinficera vatten. Som... Men hör på, Roland. Så det som är viktigt nu är att bygga upp ut de här byarna hus. Arkitekturen är helt annorlunda än det var förr. För vi måste gå verkligen, vi måste gräva oss in i jorden. Ja. Och vi måste ha minst ett meter jord ovanför takytan. Alltså, du tänker det främst ur energisynpunkt eller det också? Nej, jag tänker främst, det är både strålning, det är vapensystem som finns redan inom space-programmet och de här alla antennvapensystem. Okej. Och det är det vi håller på nu och arbetar med. Och, jag kan ju berätta när det gäller solstormar, va? Så för några år sedan hade Myndigheten för samhällsberedskap en person som sysslade med det. När jag tittade på dem för något år sedan så hade de två. Monica Dalby var på någon konferens här om året och då var det en från MSB där, och då frågade hon den här
han kärnkraften och då viskade han tillbaka, vi bävar. Det är väl inte sant? Och jag skrev här om året till Svenska Kraftnät och frågade om de var inkopplade på USAs sollaboratorium som tror sig kunna ge en halvtimme till 10 timmars eller 15 kanske till och med varning beroende på omständigheterna innan solstormen slår ner på jorden då. Och om vi var inkopplade på det och om det fanns någon som hade uppgift att stänga av Sveriges kraftnät i den situationen. Och då fick jag svaret, vi har planer på att informera allmänheten. Så tokigt va? Ja, de är helt inkompetenta. Totalt inkompetent. Så träffade jag också för några år sedan chefen för Svenska Kraftnät som jag hade debatterat mot när han var moderat ungdomspamp på 60-talet. Nu ska vi se, vad hette han nu då? Han hette Mikael Odelberg tror jag. I alla fall, jag träffade honom på en konferens och då nämnde jag det här med solstormar och han tyckte, nej men det har jag tittat på lite, det klarar vi nog av va? Men jag menar, om Malmö stod utan ström en timme 2003 på grund av den lokal solstorm som samtidigt slog ut 16 av Sydafrikas största transformatorer va? Då tror ju inte att jag har någon som helst skydd. Ja. Ja, det är mycket allvarligt. Och alltså, jag säger så här va, alltså, klimatförändringarna är ett stort problem, men för moder jord är kärnkraften ett mycket större problem. Därför att klimatförändringarna är mest en störning av den mänskliga civilisationen, men den är i sig mer störande när det gäller artutrotning än de isbjörnar eller vad det nu kan vara som inte hinner förflytta sig tillräckligt, hitta någon ny. Men har du tänkt på att de håller på att smälta isen där? Särskilt för att komma åt alla dessa olja och mineraler. Men alltså. Så det här är en stor global, helt allt territorium omfattande vädermanipulering. Det är av Guds nåde att vi börjar betrakta det också på det viset. Solstormen och kärnkraften, om du säger då att vi har 500 kärnkraftverk i världen och vi har 5000 utplockade härdar, och de härdarna som smälter så kan vi multiplicera dem med kanske minst 20. Det betyder att vi får 100 000 Tjernobyl Fukushima inom 2 veckor efter den stora solstormen. Ja, precis. Och det betyder alltså att genetiken hos alla arter kommer att skadas. Absolut. För 6 miljarder år framåt tills jorden upphör. Nej, det kommer inte finnas. Det kommer inte finnas. Nej, alltså med 6 000 Tjernobyl så har vi en så allvarlig genetisk störning så att det är. Man kan börja undra om några arter klarar sig. Det är omöjligt att klara sig. De hittar ju djur som lever en halv kilometer under jordytan. De kanske klarar sig. Men det är därför också som många, som vi måste hålla på med att gå under jorden med bostäderna. Ja. Det är därför. Jag har berättat för dig att för några år sedan när det var sån här klimatdemonstration på Medborgarplatsen, så kom vi dit från Folkkampanjen med min fyrmanstandem och en banderoll mot kärnkraft på den. Och vi fick inte vara med i deras klimatdemonstration. Ja. Vi blev utmobbade. Ja, människor är helt förvirrade. Av de här
de här kärnkraftsprofitörerna. Ja, men vad bra att vi har Leif Ellingsson och vi har vår egen. Förresten, du har inte skrivit upp webbsidan. Det heter loveorder.info. Ett ögonblick. Kärleksordning, var det så? Japp, loveorder. Loveorder.info. Okay. Ja. Och vi har vår egen central, världscentralbank med eget skapade utfallspengar. Det är en tråkig nyhet för dig och det är att Miljömagasinet är nu miljörörelsens Titanic. Alltså jag och Susanne Gerstenberg och Hans Sternlycke som har varit folkrörelsemänniskor, vi utkastade och sen har Peter Eller sett till att de två personer som var mest kompetenta och höll tidningen igång har avskedats. Så Peter Eller har nu en rent Stalin-riktad hat mot alla som har någon kompetens eller konkurrerar med honom. Men hur kan han ha fått sådan makt? Jo, därför att jag räddade ju tidningen innan sekelskiftet, så räddade jag tidningen ihop med Ingrid Westin, jobbade ett par månader och fick en domstolsförhandling där Miljöpartiet hindrades att slakta tidningen och så överlevs det då till Konsumenter i samverkan, men Konsumenter i samverkan var inte demokratiskt uppbyggt utan tampen då Ingelstam. Alltså han förstod inte att han kunde inte åka iväg månader till Sydafrika och andra grejer om han skulle hålla igång en tidning. Va? Så han drog på tidningen en miljonskuld på mindre än ett år och så direkt efter sekelskiftet så skulle tidningen läggas ner. Och då så sa jag, Susanne Gerstenberg, Ingrid Westin, Hans Sternlyck sa till Peter Eller att vi kan väl göra att eftersom de här aktierna blir värdelösa nästa vecka när de har tänkt lägga ner tiden så kan vi istället säga att låt oss få en respit på någon månad och se om vi kan samla ihop tillräckligt med pengar för att klara likviditeten och då som belöning skulle vi få 800 aktier, alltså halva aktieposten från Konsumenter i samverkan. Ja. Och de där aktierna fick vi då och då av bekvämlighetsskäl så skrevs de över på Peter Eller för en krona. Aha! Så Peter Eller körde den här världskända Rothschild-grejen eller Rockefeller, vilken av dem var det? Ja, och då så sa han jag ska ombilda det här till kooperativ eller aktiebolag som vi delar gemensamt. Ja, vad? Och så tryckte vi inte på honom därför att vi var ju så i flera år framåt så var vi ju fullt upptagna att få tidningen att börja funka, va? Oj. Om tidningen skulle gå på en kurs så var vi som styrelseledamöter skulle förlora våra hus. Så att vi hade annat att tänka på. Vi hade ingen tanke på att han skulle vara så djävulsk. Va? Men nu när det blev frågan om att vi som har jobbat gratis, inte bara gratis utan lånat enorma belopp till tidningen, köpt saker till tidningen. Alltså den modernaste datorn på tidningen, den har kostat en obeskattad månadspension för mig. Yeah. Den har alltså jag betalat. Yeah. Annars hade allt arbete stått still där då. Yeah. Och när den yttre förvaringen av alla arkiv hos Bahnhof inte fick betalt därför att den som nu var avskedad som var teknikchef hade han stod för betalningarna utav sin lön i två år, men sen tröttnade på det och när han inte fick den ekonomiansvarig att betala så stängde sajten ner och så hade den varit stängd i två månader och det var kaos på tidningen och då gick jag dit och lät dem dra det där på mitt konto, den där månadsavgiften. Och då hade vi tur för hela arkivet fanns kvar trots att det hade gått två år. De hade inte raderat det, va? Men sen då fortfarande så efter ett år så tröttnade
rösta ja på att jag skulle betala det där, va? Och då sa jag åt en ekonomiansvarig som heter Lars... Men nu går du lite för mycket i detaljer. Ja, ja. I alla fall, Lars Kollberg är helt oduglig, har inte bidrat med någonting. Håller Peters skumma ekonomi bakom ryggen, va? Och vi ville bli av med honom äntligen. Det har beslutats många gånger i styrelsen, men inget hänt, alltså i åratal. Och i åratal höll han inne en stor del av lönen till den mest kompetenta. Men hur många var ni i styrelsen? Ja, det var ju nu fram till juni så var det alltså det var ju så att Hans Stenrycke, jag, Susanne Gerstenberg och suppleangen Monica Dahlby och ja, vi hade en svag majoritet om alla dök upp, va? Ja. Men de beslut vi fattade blev aldrig genomförda, va? Utan när vi till exempel sa att min kusin Ingvar från Malmö fick inte på några villkor komma tillbaka, för han som skapade den stora konflikten som nu Peter söndrar och härskar med. Ja. Då, istället så anställde de honom som redaktionschef då, va? Jaha. Och lät honom, de lät honom gå in på ledarplats där jag och de hade plockat bort Hans Stenrycke, påstått att Hans Stenrycke var nazist. Mm. Och så plockade de bort mig för de påstod att jag fick inte komma till redaktionen därför att de påstod att husägaren hade portförbjudit mig och skulle ringa polisen om jag dök upp. Och den, alltså den vanvettigheten skickade de runt till de 20 viktigaste personerna, va? Ja, visst. Ja, men så gör man ju när man vill ta över makten. Jag fick alltså en lunginfarkt i januari på grund av det här. Gud, jag stötte i backen och fick åka ambulans och kunde ha dött om det hade gått några minuter till, va? Det var min första infarkt av något slag. Men vad betyder lunginfarkt? Ja, det kallas för lungemboli. Det betyder alltså att du får upp blodproppar från benen oftast och så hamnar de på olika sätt i lungan och då orkar hjärtat inte pumpa. Så att jag var på väg till tåget här, tog tre steg på gräset i diket och sen vaknar jag och ligger mitt i gatan då och har ett stort skrapsår i pannan och kan inte resa mig. Men vad bra ändå så att de hittade dig. Ja, jag hade en förbaskad tur därför att jag hade inte hunnit mer än 50 meter från huset och Gunnel hade inte hunnit åka till stan. Men tänk om du hade varit ensam hemma. Ja, nej, jag hade kunnat dö på kuppen. Du hade ju jättetur. Ja, jag hade tur. Så nu äter jag blodförtunnande och mår bra så att säga. Men de har sagt att det kommer ingen varning på sådär. Jag frågade, jag hade ju ingen som helst aning. Det kom som liksom klar himmel, va? Men då sa jag, ja, det är det vanliga med alla infarkterna, då både hjärna och hjärta och lungor, att man har ofta ingen aning innan det kommer som en blixt. Men Roland, vi kanske måste ändå återetablera något samarbete som är allvarligt. Ja, alltså nu tror, jag hade ju då hoppats att Miljömagasinet skulle kunna bli ett radikalt organ som när du fick in din grej mot Lundreaktorn och såna där saker då. Men alltså bland annat då kan man säga det alltså att Hans Stenrycke och jag, Susanne Gerstenberg, har ju åratal försökt att få in någon som helst debatt om Israels fascistoida beteende mot palestinierna. Men det har aldrig lyckats på när. Ja. Förutsättningen för att Ship to Gaza överhuvudtaget skulle nämnas i tidningen var att Ingvar från Malmö som då fick skriva en ledare där han skällde hela saken på palestinierna nu när de sköt ihjäl. Men det är väldigt lustigt, va? För palestinierna är ju egentligen riktiga judar. Ja, de är genetiskt, eller rättare sagt, de är ju
mer genetiskt kontrakt än för en statistiskt, för att de judiska medborgarna är ju ofta ryssar. Alltså, de är ju från hela världen. De är från flera hundra år tillbaka, va, när hela stater i nuvarande Ryssland bytte till judisk religion. Det finns judar i Kina, det finns judar i Afrika, det finns i alla stater. Så det är ju ingen folkgrupp egentligen. Alla de afrikanska judarna hade genetiska rötter i Palestina, men inte de ryska hade inte alla någon historia. Om du kollar mera ingående så var det väldigt svårt att hitta några. Men det är ju egentligen ett business benämning. Jag har gett upp miljömagasinet och måste nu titta på vad kan vi få ut via syre och etc. Men sen är det naturligtvis det att om vi kan få det att funka på nätet hyfsat så är det ju väldigt kostnadseffektivt. Men ja. Når man en annan grupp, alltså tidningarna når delvis en grupp som ja. Som inte nås, så att man behöver både och. Ja. Men och sen då, men hörru du, har du ingen möjlighet att komma till Jordbro 25? 25, vad händer? Är det ett möte ni har då? Ja, det finns ett möte som ska vara här. Så, den har något att göra med urfolk. Det är valberedningsmöte om urfolk och men är det ett möte hemma hos dig? Nej, det är klart, vi skulle hålla ju vår egen samtalsmöte här hos mig. Men sen kan vi passa på att gå och se det mötet också den dagen. Det är därför det är extra roligt att vara. Alltså den 25 har du antikärnvapendemonstrationen klockan 14-16.30 på Sergels torg. Jaså? Ja, det är mycket som pågår den dagen, men ja. Okej, men då vet jag att du är väldigt upptagen. Nej, jag är inte. Ja, om det finns något. Det är möjligt att. Alltså, vad är det för möte du säger i Jordbro? Det är inte ett som ni själv. Som... Egentligen så. För jag arbetar ju mest med Haninge kommun, va? Nu. För jag bor här. Och genom Haninge kommun har jag ju krävt att de återinför lokala banken som är kontrollerad av urfolket. Att de etablerar våra marker. Och just 25 kommer de att hålla en sån där minoritetsrättighetsvalberedningsmöte. En sån där just socialchefen av Haninge kommer att ha närvara och det kommer att vara... Valberedning låter väldigt konstigt. Ja, det är mitt ordval som är fel egentligen. Det är inte valberedning, men de bereder ju valet. Valnämnden kan det vara. Det är inte valnämnden, det är inte valberedning i det officiella. Nej, men det är alltså en lokal grej för Haninge, det låter inte så intressant. Nej. Det blir ju inte lokal grej för Haninge. För jag håller ju på att skapa en världsordning med urfolksrättigheter. Mm. Så det är klart att vi använder vår egna Haninge socken som en pilotprojekt. Som pilot och område. Mm. För vi kan inte bearbeta alla direkt. Men det är alltså ett kommunbyråkratiskt möte, men sen tänker du ha något sidomöte hemma det hos dig? Precis. Men vi skulle hålla vår egen... Vi kan ju planera bättre. Så Leif Erlingsson, han tänkt komma dit? Alltså. Nej. Han bor ju väldigt långt härifrån. Jag behöver inte honom så. Nej. Vi jobbar med Leif genom e-mailen mer. För vi förstår varandra utan ord, verkligen. Vi har helt fantastiskt samarbete. Men det vore ju roligt ifall du kanske kan stanna där i stan bara till 3 och komma hit. För det börjar 4, tror jag, det här mötet. Det börjar klockan 16. Vad
Var är det någonstans? Jordbro. Om du tar pendel till Jordbro så tar det bara 25 minuter från centrum. Ja, men att det går så det skulle jag inte. Nej, men jag skulle möta dig vid tåget och vi skulle kunna gå dit. Ja, det är ju Jordbro centrum, det är 3 minuter. Jo, men är det, vad heter byggnaden där mötet? Är det kommunhus eller något? Nej, det är, tidigare fanns Södra Jordromansskolan fanns i den byggnaden tidigare. Men de har, nu finns det en sån där kulturcentrum. Jordromansskolans kulturcentrum. Just det. Ja, nu får vi avrunda här. Ja, det gör vi. Men det var ju fantastiskt samtal och må gudarna vara med oss att vi får fint samarbete. Ja, nej, det är väldigt få människor som vågar titta åt somliga håll. Och jag har nu kommit till slutsatsen att det är också så att vår civilisations ledare döljer en civilisatorisk dödsskräck som gör att de vill inte titta på några bevis för att högkultur har gått under tidigare, för att då förstår de att den här tekniska högkulturen troligtvis också kommer att gå under och kastas. Ifall de inte inför säkerhetsåtgärder som vi som urfolksledare föreslår och det kan också införas rätt fort. Så hoppas att vi åstadkommer detta. Okay. Ja, bra. Kram, hej. Hej, hej, hej. Må gudarna vara med.